Larmtjänst? Ja, det gäller ett inbrott. Bankkontoret Storgatan 41. Ni måste komma igen. Nej, det är säkert. Det gäller... De håller på att ta sig igenom taket. De håller på att borra sig igenom. Det är bråttom. Jag är ensam här och jag kan inte klara dem själv. Skicka en bil. Tack. Tack. Det var till Halsta larm. Jag tror att skoja med oss. Jo. Kan du sänka ljudet lite? På 2S... Hallå? Hallå? Bertil! Martin! Hej, min pojke, det är pappa. Hejsan, pappa. Åh, oh, farsan, är det du? Vad är det nu då? Nej, men inte problem nu igen. Det är någon som försöker göra inbrott. Jag måste ha hjälp. Kom genast, jag sitter i knipa här. Jag kan inte komma, alltså. Jag har det jävligt tjockt, va? Just nu är det så komplicerat här att jag kan inte svårligen gå ifrån. Men jag har alltså ett par prylar som jag måste mäcka lite med, va? Är det förbjudet att jobba? Man hinner alltid med att hjälpa sin far, kom ihåg det. Men det går inte, ja, man kan inte springa från sånt här. Ja, men snälla pappa. Det är jävligt hett alltså. Det är en het pryl. Hallå? På gång. Ni är i alla fall pappas pojkar. Ja, visa det då. Hallå? Jag tror jag kan komma ifrån nu. Okej. Okay. Ja, jag kommer. Jag kommer då. Om det är inbrott så är det inte vår sak. Ordningsvakten, det är polisen du ska ta. Jag har ringt med till polisen 2 gånger. De kommer inte. De bryr sig inte. Titta här. Vad är det där, tror du? Det är en spricka. Och det där som ligger där på golvet. Det är puts. Ja, men vad är det som surrar hela tiden? En borr, va? Just det. Det kan naturligtvis finnas ett samband. Det finns ett samband, det förstår ni väl, jag skulle inte kalla på er annars. Ni måste hjälpa mig, ni måste hitta på någonting. Tänk ut någonting innan de kommer igenom taket. Farsan, jag har en idé. Nej men jag tror inte. Nej men vad är det allt ni har med, pojkar? Vi känner dig, farsan. Är det verkligen lite? Men det är det enda vi kan göra. Ta stolarna för de inte finns där när rånarna kommer. Det är en alldeles korrekt idé. Vad det förhandlar bara rostningen. Men detta blir ju rena rama stölden, pojkar. Men snälla pappa, det är ingen stöld. Det är vanlig vedertagen bemärkelse. Vad vi föreslår är ju bara en temporär omflyttning av kapital. Ja, men pojkar, vore det inte bättre att vi höll vakterna för hålet så när de sticker ner huvudet så blir de ju skrämda om vi står där. Ja, men för fan, farsan. Jag känner de där typerna. Det första som kommer komma ner ur det där hålet, det är ett skjutjärn. Det ska du ha klart för. Okej, sätt igång då. Du, Martin, vad fan tror du man börjar svetsa på en sån här grej? Ja, snälla pappa, har möjligtvis inte varit åsyna vittne till hur man normalt bereder sig tillträde till bankvalvet. Du, jag har sett kamrén, men det är så komplicerat. Han trycker på massa knappar och svärre vrider fram och tillbaka. Kamrén och bara, då bryter han upp, va? Ja, men vad fan väntar vi på då? Du kan ta sopsäckarna, va? Va?
Vad du nog sen. Vi packar ner dem i säckarna. Kan du tänka rubriken, farsan? Vadå? Städare snuvade rånare på miljonbelopp. Vad som vill jag framåt. Det är verkligen lätt att ta hem pengarna till min bostad, pojkar. Vi tänker att tala om pappa. Det är den bästa lokalen. Absolut. Det är källarlokalen då. Det är bästa lokalen. Vi bevakar säckarna här så går Martin och jag upp och hämtar hela nyckeln. Sopor, det sköter vi själva. Och har vi skräpat ner så får vi sköta om. Ja, det är så roligt att återutvinning av sopor också. Man kan inte ta. Det är så mycket råvaruförstörning nu för tiden så att det är intressant att se vad man kan. Och vad är det lägen av olika stater? Jag ska klara upp det själv. Ja, tack så i alla fall. God dag, tanken. Ja, det går an att åka nu tror jag. Tack. Adjö, tack så mycket. Nu stannar ni här. Om 4 timmar så öppnar banken och då ska man tillbaka pengarna vartenda öre. Kom ihåg det. Pappa, du behöver inte vara så ängslig för pengarna längre. Kom ihåg att vi har handlat alldeles korrekt. Speciellt med tanke på polisens fullständiga ointresse att ingripa i den här saken. Jag tog med mig lite här. Tänker du hur den här ligan känner sig nu? Jag skulle gråta blod alltså. Jag skulle sätta mig på golvet där bara börja gråta alltså. Ja, det, jag måste säga, jag skulle vara mycket intresserad av att se deras anledningsdrag i samma ögonblick som andra går upp. Långa i ansiktet som provrör. Fullständigt jättehämtig. Det måste ju vara en hemsk syn för en rånare, för en kuppkille alltså. Jag känner de där typerna alltså, de är jävligt känsliga ska tala om. Ja. Hur kan du veta sånt? De kommer in och handlar bilar och sånt. Konstiga kunder du har. Och tänk när vi kommer tillbaka till banken med alla pengarna och du får tillfälle att förklara för bankdirektören. Det skulle inte förvåna mig om det blir någon form av sympativisdom. Kanske någon pekuniär erkänsla till och med. Tror du det? Inte alls omöjligt. Oh, vilken ljuvlig stank. Vadå? Det luktar ju stålar. Känner du inte det? Mm. Är det någon som har en kortlek? Kortlek till vadå? Poker. 900 000. 1 900 000. Ska ni ha dubbla? Dubbla det? Ja visst. Ska jag bli lite spel? Då synar jag. Jag synade också. Vad har du? Nu måste jag visa nu. Kåk. Det är något som är bättre. Oh ja, det är inte sluten. 80 mil. Ja. Lycka nästa gång, grabbar. Nej. Nu lägger jag mig. Själv ligger jag i kraftigt mörkt. Vilken vitt. Vi har lagt oss för länge sedan. Oj, den satt. Jag är den satt. Jag ser på vecka klockan. Vi tar oss en lur så vi fräckar imorgon. Skynda dig då, Martin. Martin, du ser väl till att alla säckarna är med, va? Vi har inte glömt. Du vet ju hur jag var själva med och packa dem. Ja, men man kan inte lita riktigt på min herre. Vi har alltihop med. Nu drar vi då. Banken. Till banken. Till banken för en rejäl inhämtning. Morgon, jag undrar om bankdirektören är inne. Ja, han träffas nere i Holland. Det räcker inte. Öppna valvet. Valvet? Öppna valvet. De får inte ta sig in i valvet. Vi måste göra någonting. Mm.
inte Valdos. Inte Valdos. Inte Valdos. Inte Valdos. Försök inte. De vill komma in i Valdos. Det går inte. Det har inte hunnit berätta. Alltså vi skulle ha varit om för tid. Jag får tala med herr Bengtsson ett ögonblick. Udryck, det var nog en sak som jag borde tala om. Ett synnerligen kraftfullt ingripande. Kom här, snälla Bengtsson. Jag har aldrig varit med om något liknande. Än en gång ett hjärtligt tack, herr Bengtsson. För herr Bengtssons robusta uppträdande gentemot rågarna. Alltså, det är en sak som jag borde berätta. Som ingen falsk blygsamhet, herr Bengtsson. Oss emellan så kan jag tala om för herr Bengtsson att vi har ovanligt mycket pengar just nu i valvet beroende på den årliga revisionen utav valvets tillgångar som kommer imorgon. Och då kommer också huvudkontorets folk hit. Och det hade ju varit oerhört förargligt om rånarna då hade lyckats. Ja, tack, hjärtligt tack än en gång, herr Bengtsson. Det var en annan sak som... Ja, så var det det? Ja, jaha, jag visste det alls riktigt. Det var en annan sak. Ja, mycket för mig att jag har glömt informera herr Bengtsson om det pågående tunnelbanebygget. Ja, nu är saken sådan att det har avancerat så pass långt att de praktiskt taget är i vår omedelbara närhet. Ja, jag är mycket ängslig för vad detta kommer att innebära för oss utav sprängningar, utav borrningar och annat. Förresten, har inte herr Bengtsson märkt någonting, jag menar, i huset under kvällarna och nätterna? Nej, jag förstår. Nu är det så, förstår herr Bengtsson, att just i natt så kommer de att försöka genombryta en mycket svår passage genom en oerhört koncentrerad laddning. Och det kan ha vissa konsekvenser som ingen kan överblicka. Av den anledningen så ringde jag ett vaktbolag och bad att de skulle skicka över stadiga, ordentliga karlar ikväll för att hjälpa oss. Tunnelbanan. Vadå tunnelbanan? Det var tunnelbanan. Inbrott, ja, tunnelbanebygget. Det var inget inbrott, det var borrar från tunnelbanebygget som har gjort att det har blivit spricka taket och rasar ner. Vad gör vi nu? Vibrationerna naturligtvis. Vad vibrationer? Ja. Vad sa de om stålarna då? Vågar inte nämna ett ord om pengarna. Vet ni vad, det ska bli revision imorgon bitti i bankvalvet. Det kommer några höga gubbar, går igenom alltihopa. Måste lägga tillbaka pengarna. Ja, men när lägga tillbaka pengarna, när kan det ske? Jag har inte någon möjlighet. Måste ske nu, i natt. Det är nattjobb igen. Pappa, har du begripit allting nu? Här är din tipskupong. På den finns alla tider angivna för nattens avledningsmanöver. Exakt. Och vad den gör nu, farsan. Se till att du håller de där nattvakterna under kontroll, va? Och att de inte hör ett knyst av vad vi gör. Ja, men jag gör allt jag kan. Vad är din klocka, får jag se? Okej, lycka till. Lycka till. Tappa inte bort några pengar bara, pojkar. Lova. Vi kan väl sitta här inne och ta det lite lugnt så länge, för att jag tror inte det är någon överdriven fara, det måste jag säga. Jag tänkte jag skulle hinna bjuda på lite kaffe här i socker också. Ta en bulla här nu och så kommer kaffe strax. Ni kan väl börja smaka utav fatet. Så ska jag se. Jag har tid på oss och natten är våran. Kan man säga. Som flickan sa. Jag vet inte vad du gör. Du pratar mycket. Hej!
med här nu då? Jag, det är tio, jag tippar så. Se hur länge jag har tippat nu då, så där länge jag tippar. Mm. Konstigt system du har, eller? Tycker du det? Det har funkat hittills. Vad betyder den där trean där? Trean? Ja, det är en trippelgardering. Är du intresserad av tippning? Glada Folke kallar de mig för det här valet. Det är trevligt med lite musik så här på natten. Jag tycker det är sällskap när man går ensam och stelar. Jag är inte ensam med dem. Ni har väl ingenting emot musik också. Ska jag ta högre kanske? Det värmer tycker jag med musik. Oj, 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 vilket party. Förlåt, kanske undrar vad jag skrattar åt. Jag kommer att tänka på en sån rolig skämthistoria. Det var en gräddbakelse och en kakpåse som var ute och gick på varsin sida av Klara Sjö. Och då ropar gräddbakelsen, han tycker att det skulle vara roligt, ropar den där: hej påse! Och då ropar påsen till dem: kom över hit! Men då blev gräddbakelsen sur. Jag kan inte begripa varför jag tycker det är så roligt. Jag tycker det är så fånigt när man tänker efter, men jag tänker aldrig efter. Jag är sur. Halvfart, va? När du pratar med oss. Du verkar jobbig. Ja. Ja. Tyst! Jag har ont i bronkerna. Jag kan göra kort. Ja, men korttricks är väl roligt. Vänta, ska jag se. Jag har kort. Det ska, måste jag visa. Får jag visa en kortkonst för er som är väldigt trevlig? Ni måste sitta på mig hela tiden så att jag inte fuskar. Det här är det jag trottade sig. Vet ni, nu ska jag få fram ett kort som är Ruter Kupp. Titta hit så jag inte fuskar. Titta på mig du hela tiden. Koncentrera. Ja, men ni måste koncentrera blicken på mig. Mode, det är nu. Ja, just det. Titta hitåt allihopa så jag inte fuskar. Håll mig fast blicken där. Ja. Ja, ja. Ja, då ska jag ta fram Gertrud Rotta. Det tror ni inte att jag kan göra. Inte för snabbt. Ska jag ta lite långsamt då? Ja. Då kommer Ruterdam. Hänger du med? Vad är det här då? Ja, Ruterdam. Titta här allihopa. Titta här, titta! Ja, Ruterdam, vad fantastiskt. Nej, nu får vi börja jobba. Nej. Ni två, ta valvet. Du, kontoret. Du kollar utanför om det är någonting. Kommer in här, rapportera till mig. Verkställ. Ska du ta kaffet först? Ta kaffet. Lämna mig inte ensam! Jag är...
Världens ensamaste människa. Jag kan inte visa lite hänsyn. Det är en stackars människa som har... Hur kan du bara gå ifrån mig här, kaka? Vad är det med dig? Jag är så olycklig. Min hustru har lämnat mig. Hur ska du kunna städa om du... Så här nere. Jag är inte nere, jag är ledsen bara, inte nere. Det räcker lite nere. Det syns ju på dig att du är nere. Det syns på mig. Du vill trösta mig. Jag tycker du är reko, jag förstår det. Jag förstår precis. Hon har rymt med ångers kvol i livet. En andra kastet vill jag inte. Min fru efter alla dessa år. Städa. Hur kan du göra det? Du förstår inte mig. Vilket helvete jag har. Om du visar mig. Hur kan du? Jag är inte ensam. Det händer. Jag är ensam. Jag går hit till banken och sitter här för mig själv. Du kan ju inte sitta här utan att grina. Jo, jag kan sitta vad som helst och grina. Tänk att min fru efter 20 års äktenskap så rymmer hon med en ung till vi så knappt kan spela för andra nationer. Men det kommer över mig ibland, så här just nu. Med den här tiden. Vet du hur du ska tänka? Nej, det vill jag inte få. Jag ska tänka. Man hittar alltid någon annan. Det är ingen som vill ha mig, nej. Jag har försökt så många gånger. Redan när jag var gift. Det är ingen som vill ha mig. Vill du ha det? Du är gammal och ful. Snygg ut. Och... Nej, jag är inte alls. Du är trevlig. Du är trevlig. Det säger bara för att trötta mig. Nej, du kan inte sitta här. Det är i alla fall, vi är ju en bank. Vi kan inte sitta här och grina hela natten. Så det är så. Ja, du ska tacka alla fall. Känns lite bättre. Ja, mycket, mycket bättre. Oj, det känns tryggt att veta att ni är här och så det inte kan hända banken någonting. Ja, det är det vi är till för. Så. Ja. Skål. Skål! Tack pojkar, det måste jag säga. Det var med hjärtat i halsgruppen så vi klarade av det här. Men vad gjorde du egentligen där uppe för att upprätthålla den här vaktmanskapet hela tiden? Du hade ju bara den där tipskupongen och det är klart att de blev lite konfunderade när de tittade på det där. Men jag följde ju tips, men det blev nog fel på tips. Det blev någon tipsförskjutning på något sätt. Det är inte möjligt. Nej, det är inte möjligt. Det stämde mål. Det kan jag inte tänka mig. Ja, det är så. Vi kan ju skitnoga hela vägen. Ja, absolut, ja. Men du, när du kom, när dörren stod upp och det var en gallergrind där bakom, då trodde jag det var ett det var en gallergrind också. Ja, det var det verkligen. Det är bara en ynnest jag vill be om, pojkar, och det att... Ja, det går det ju. Jo, att ni kör mig till banken för att... jag tror bankdirektören hade något på hjärtat, han ville komma dit och jag... Det skulle möjligtvis kunna vara den här belöningen som han antydde vid det första besöket. Ja, okej, okay, farsan! Bra! Vi sticker med farsan nu! Får jag gå och titta? Det är modellen! Skål! Skål och lycka till i morgon. Jag ber att återigen få tacka herr Bengtsson för det rådiga ingripandet. Jag tror också herr Bengtsson har att vänta ytterligare sympatibevis från bankens ledning. Och som ett synligt bevis på vår tacksamhet så ska vi be fruken på något. Tack så hjärtligt.
att från bankens ledning få överräcka den blomsterkvast. En blomsterkvast som jag hoppas herr Bengtsson inte tänker sopa golven med. Ett hjärtligt tack herr Bengtsson. Och sen föreslår jag att vi utbringar ett fyrfaldigt leve för herr Svensson. Förlåt mig för herr Bengtsson. Förlåt snälla vän. Ett fyrfaldigt leve för herr Bengtsson. Leva! Hurra! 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 Tack så mycket. Tack. Tjena! Hur gick det, pappa? Jag fick blommor och allting. Och sen dessutom blev jag erbjuden fast anställning i banken. Ja, men då ha det! Bra ha det, pappa! Ja, ja. Det skulle kanske innebära att vi slapp en del av dina små problem i fortsättningen. Problem? Jag klarar mig väl alltid själv, det vet ni. Ja, det är bra, farsan. Då drar vi benet. Hej då! Pojkar, jag ringer! Grilhelvete! Det är i alla fall pappas pojkar.